Ingrid Andersson, du ser ut att du blir näst bästa svenska idag. Vad har du för känslor? Ja, jag är lite ledsen att jag bommade i sista. Jag ville så gärna komma upp på massstarten. Det är väl ganska nära ändå, så det är synd. Mona sa att hon börjar känna tydligt i kroppen. Hon var sliten. Hur känner du? Alltså jag har ju varit i ganska dålig åkform hela veckan, så jag kan inte säga att det var bättre eller sämre idag. Det blir som, på ett sätt kommer man in i ett tempo när det är så långt, så att då, ja, man ligger ju kanske inte lika nära max hela tiden, så det är kanske bra då om jag inte är helt hundra i åkformen, men ja, jag hade fokus på skyttet idag. Det är synd när de går ut då. Vad hade du för känsla sen efter den bommen? Nej, men man vet ju att det är tajt, så det är bara ett spurtvarv kvar då. Det är ju bara att trycka det som finns i kroppen. Så hoppas att det räcker hyfsat. Ja. Alltså jag är inte missnöjd med mina placeringar här, men det var mer åkformen jag hade hoppats skulle vara lite bättre.